Hej på er hörni. Och varmt välkommen tillbaka till en ny vlogg. Idag är det söndag. Och klockan är redan 11:15. Alltså det går så fort. Vi är fortfarande lite. Vi är fortfarande barnfria. Barnen är inte hemma än. Viggo har ju varit i Göteborg i natt. Så han kommer väl hem om typ en timme tror jag. Och Mila är hos mina föräldrar och sovit där. Så himla mysigt. Jag tror att båda har haft det jätteroligt. Så jag och Kalle skulle ut och äta igår. Och vi bara, var ska vi äta? Vi hade ingen aning. Och så taggade på liksom att få göra någonting tillsammans. Och sen satt vi när vi hade varit inne på Jula i Jönköping och bara, vart ska vi äta liksom, och tittade lite olika. Men alltså vi går inte ut och äter på liksom så här finrestauranger så ofta. Och vi kände till slut typ att vill vi lägga pengarna på sån här mat då? Och sen beslutade vi att vi inte ville det. Så vi käkade på Max. Och sen åkte vi till City Gross och handlade lite och köpte med lite så här godis och snacks hem. Och sen hade vi en jättemysig dag hemma. Och fixade grejer lite och tittade på film på kvällen och det var jättemysigt. Och jag känner så här, det får bli fin restaurang nästa gång. Det är inte hela världen. Däremot så satte vi också upp våra nya lampor igår. Vilket var, alltså, jag vet att jag sa det i förra vloggen att jag hade råkat beställa den minsta storleken på den här klotskärmen. Och när vi liksom tog fram allting så kände jag bara, nej gud. Det här se konstigt ut liksom. För att vi tog liksom den längsta, vad heter det? Längsta fixeringskanalen. Åh, skitsamma. Och sen tog vi liksom den minsta lampan. Men jag tycker ändå liksom att det ser helt okej ut. Jag blev lite nervös dock att... Så här ser det ut. Så här har vi en och två lampor. Kommer ni ihåg att den där stora hjulet hängde där innan? Och alltså det var jättefint hjulet. Och jag tyckte liksom verkligen, för Kalle har ju gjort det själv. Och det var ju absolut inget fel på det. Det var bara jag som kände liksom att okej, nu har det hängt där i 4 år. Jag vill ändå, det hade ändå varit kul liksom att få göra någonting annat. Så det här är ju ett jobb till min Instagram då med lamporna. Och ja, men Kalle tyckte ändå liksom, ja men det kan vi väl göra, så kan vi ju återanvända hjulet och ha det någon annanstans. Sen möjligtvis om typ några år när vi kanske ska bygga någon altan eller något, så kan vi ha den där. Men jag tyckte liksom ändå, nu när jag har vant mig lite, så tycker jag inte att det gör så mycket att klotarna är så himla små. Men alltså det blev så himla stort och luftigt utan den här... utan hjulet. Det känns som att det blev typ dubbelt så stort. Nu står jag ju dock med... Det är bäst om jag ställer mig här borta. Ni ser det, tror du. Det gör ni nog inte. Men det blev så himla mycket... Så det blir som motljus när jag ställer mig här. Så det är samma. Det blev så himla mycket space liksom i mitten. Det är jätteovant, men jag tycker att det blev bättre ändå. För det känns liksom inte... Rummet känns större nu. Och jag som sagt tog ju den längsta fixeringsarmen, eller vad man säger då. För jag tänkte så här, ja men vi har ju så himla högt i tak, så där ska väl gå. Men sen när vi satt upp den så tänkte jag bara, Kalle, alltså är de här för långa? Men det blir faktiskt typ samma längd som den andra lampan. Jag tror det bara är att man är så himla ovan. Men nu, nu får definitivt barnen inte sparka med bollar inomhus. Det är nog jag mest rädd för. För de är rätt vana att kunna leka rätt mycket här i hallen. Och det brukar vi ha. Men man får, de får fort, alltså de får inte sparka boll inomhus. Men det har de ju gjort lite ändå. Jag är typ 100% säker på att någon kommer ha sönder någon av lamporna. Inom en snar framtid. Jag hoppas inte. Men jag misstänker att det kanske kommer bli så. Så jag tänker att vi får prata med dem när vi kommer hem. Man får inte kasta saker i hallen nu. Så är det att någon lampa kommer gå sönder. Men så ser det ut i alla fall. Och jag tycker det har varit jättefint. Och sen har jag grejat lite med den här väggen. Nu på morgonen. Vi har satt dit de gamla skolplanscherna där. Tycker ändå liksom att de gör sig bäst. På den här väggen. Och sen har jag satt dit den där tavlan där inne. Känns som att det behövdes något där. Jag vet inte, jag tycker ju om liksom att göra om och greja och fixa sådär. Så vi får se
hur länge det får vara så. Men Kalle var tvungen att gå ut i skogen en sväng nu på morgonen. Och som sagt så kommer väl vi gå hem om typ en timme. Mila, vill du leka med monstertruckarna? Wow! Tyckte du om den? Mm. Vad bra. Hej, snygging! Tjena! Hej, hörni! Tjena! Mår ni bra? Hej! Åh, ni är fina. Va? Vad fina ni är. Ska inte gå in för mycket här. Jag har ju aldrig skor på mig idag. Hej! Fina! Hej! Åh! Hej, hörni. Där borta har vi resten av tjurarna. I den här delen av lagården så går tjurarna. Och i den andra delen så går damerna. Jag ska åka och slänga skräp som aldrig, den var det ju lite i, men som aldrig blev av häromdagen. Och sen ville Kalle att jag skulle köpa bränsle. 3 dunkar ville han ha. Så vi löser det. Den var det redan någonting i, så den ska jag inte ha. Det är vanliga människor som gör vanliga saker och får tillbaka distansen. Imorgon är det jag som tar bilen till stan, äter sushi och hamburgare. Vi har precis ätit, vi åt det här. Alltså det ser inte så absolut ut, men det är så himla gott. Typ krämig laxpasta åt jag och Mila. Och sen fick grabbarna köttbullar. Mila, jag ser redo för att gå ut med pappa. Åh, vilken fin jacka du har. Du, den där kan vi inte ta med ut. Vad är den? Så, ska du visa pappa då din jacka? Pappa är där. Kom nu Mila. Mila gör sig redo för att gå ut och åka traktor och ge djuren mat. Du skulle ju visa pappa din jacka, då får du ju höra det där. Wow, du valt den själv. Ja. Behöver hon vantar? Jag sitter i traktorn. Mm. Du går med pappa och Mila. Hejdå. Hejdå mamma. Hejdå Mila. Hej. Har ni tagit Mellons säng? Ja. Vad mysigt det såg ut. Vad söta ni är. Ja, så ni har gjort det helt själv. Du har gjort det helt själv. Mila har inte hjälpt. Nej, men Mila blev ju glad, eller hur? Ja, vad snäll du är. Jag ska få vatten här. Alltså, ni är så stora. Eller vatten, vad? Ni är ju stora. Oj, oj, det är helt huvudigt. Ah, ja. Det ser morgon hörni, till denna måndag. Gud, det är måndag idag. Barnen är på förskolan, inte jättetaggade. Vinko är ju väldigt sådär, han är fortfarande väldigt svår att få till förskolan. Han säger att nej, jag har inte allt kul där mamma. Och sen liksom när han väl kommer dit så inser han hur roligt han har. Så han vill inte dit och han vill inte hem. Det var jag som håller på att greja med min lugg. Men det gick faktiskt väldigt bra att lämna honom idag. Så fort han liksom har kommit dit ändå och träffat sina kompisar och sådär, så brukar det släppa väldigt fort. Så det gick bra. Klockan är 20:09 och jag ska faktiskt åka iväg. Det är ännu en arbetsdag med Emma idag. Jag hade nästan glömt bort det. Jag tänkte gå bara, det där ska jag göra imorgon och det där. Och sen
kollade jag min kalender och så insåg jag att just det, jag ska till Emma. Men det är alltid jättemysigt att åka och jobba ihop. Vi gjorde ju det i torsdags förra veckan. Och det är så himla givande tycker jag. Det ger mig väldigt mycket ny inspiration, mycket energi och man kan bolla idéer och sådär. Jag har även gjort det här. Fint det är i vårt kök just nu. Som ni vet, vi pratade om det i förra vloggen. Vi köpte ju ett 9000 kronors vattenfilter som var jätteroligt. Och så här ser det ut. Tjusigt, stort filter. Och vi har ju våran vattenpump i det här vårat gamla skafferi. Det är liksom mest typ, vi har med sortering och grejer där inne. Och sen har vi ju den här där inne och därpå har jag haft all min linoljefärg. Alltså det var så mycket grejer att plocka bort. Linoljefärgen står här på den här, alltså det står så mycket grejer överallt. Men våran rörmokare ska komma i veckan, vi vet inte vilken dag än. Så Kalle bara, oh just det, vi skulle gjort det där idag när vi skulle gå och lägga oss igår. Jag bara, jaha, vadå, kommer han imorgon? Han bara, nej men jag vet inte, men kanske. Jag bara, vad fan. Så när jag lämnade barnen så har jag liksom stått och plockat ut och bara dragit ut allting. Alltså det ser fruktansvärt ut här. Det är liksom grejer överallt. Jag ska iväg nu, jag tänker att jag ska nog inte vara borta hela dagen. Mellon får ju vara hemma själv en stund med. Vilket är rätt bra för honom. Det är bra för han liksom att få öva lite. Och det har gått väldigt bra de senaste gångerna. Ibland så kan det vara så att han får tag i någonting. För han är ju inne på toaletten. Han har ju fått tag i typ kattmaten några gånger. Och rivit ut allt det. Men så länge liksom han plockar bort grejerna. Så har det gått väldigt bra. Så jag tänker att han ska få vara ensam en liten stund. Men jag tänker inte vara borta allt för länge. Tänker jag. Så. Men vi måste åka. Jag ska in och köpa lite mackor till oss också. Så att vi slipper åka någonstans sen. Så vi kör. Och vi får ju se. Jag vet inte hur mycket jag kommer filma hemma hos Emma. För ofta så sitter ju vi liksom bara och jobbar vid datorerna. Där måste jag plocka ner också. Så det känns liksom lite... Jag vet inte hur roligt det är liksom att filma. Vi får se hur jag gör med det. Men jag måste plocka in... Jag måste ha med mig datorn med. Det glömde jag. Men om vi inte syns när jag är hos Emma... Så kommer jag filma så fort jag har kommit hem. Så vi syns sen i klockan. Ja! Ja! Fittipa! Ja! Det var saxen, va? Jo, där är saxen. God kväll, kompisar. Klockan är 6:15. Nej, 6:15. Redan, jag känner liksom att 6:15. Gissar... Fixar det! Kalle har precis gått upp för att söva Mila och Viggo äter macka. Kalle är som sagt uppe och söver Mila. Viggo äter macka. Han ska sova om en stund. Ah! Jag kommer! Morgon till den här tisdagen. Klockan är, den är inte ens 9 än, den kanske är 9. Gud, jag kände att jag kom upp riktigt i 8:55. Sjung mood här. Jag har faktiskt spenderat morgonen jag, för det tog så himla lång tid att sätta upp min hylla här. Oj, ursäkta om jag pratade lite nära kameran här nu. Den här, jag är lite osäker på draperiet dock. Oj, nu ser ni inte ner mig. Den här hyllan fyndade jag på Loppis. Ett år sedan kanske. Lite mer, jag hade den över vinter och jul förra året. Och sen tapetserade vi om här, eller jag gjorde det. Och då tog jag ner den och sen har den liksom inte kommit upp än. Dels för att det är, ni ser att det är en sladd. Nu ska vi se, där. Som hyllan liksom måste gå över. Så jag har borrat hål i den liksom för att den ska kunna gå runt sladden. Det blev inte jättefint, men jag tänker att det syns ju inte när den sitter uppe. Jag tror den kostade 45 kronor. Och en sån där hylla jag har letat efter. Så jag var så himla glad när jag hittade den. Funderade på om jag skulle måla den, men jag kände att nej. Varför ska jag göra det för? Den passar väl in som den är. Och jag hängde upp mitt draperi. Jag önskar liksom att jag hade två stycken.
Men jag hittade bara ett. Jag var så glad när jag hittade det där draperiet på loppis. Vi har också letat efter ett sånt typ lite allmogejugend-draperi. Lite ledsen att jag bara hittade ett. Men nu är det så. Men jag funderar liksom på om det ska få sitta uppe eller inte. Jag tänker att det får vara där nu i alla fall. Så får vi se hur jag känner över det om ett tag. Så. Men jag tänkte att jag skulle sätta upp lite fina... Sätta upp lite grejer. Den här väggen är så himla tråkig med. För det har varit så svårt att... Jag älskar hyllor som ni vet. Men jag har haft väldigt svårt att sätta upp grejer på den här väggen. För att vi hittar liksom ingenting att fästa i. Det går typ bara igenom. Det är typ bara gips. Så den här väggen har jag typ inte kunnat ha någonting nästintill på. Utan bara typ tavlor och bonader. Men nu känns det verkligen ändå som att det börjar likna någonting här. För den här hyllan är liksom helt okej. Den fäster helt okej. Bara jag inte har för tunga grejer på den så har det gått bra. Jag tycker liksom ändå att nu det börjar se lite roligare ut på den här väggen. Åh gud, vad en fluga där uppe. Jag behövde något rassla där uppe. Jag tänkte, det är ingen som är hemma förutom jag. Det var bara en fluga. Så jag tänker att jag ska hitta lite fina grejer och ställa där uppe. Så blir det säkert bra. Har vi några som är glada att det pluskar ut och snön håller på att försvinna? Tjena hörni! Va? Härligt med plusgrader ni. Man slipper hålla på och vara ute i snön. Hej Bobo och Kerstin! Hej! Ja, titta, Viggos gamla cykel som han slängde där innan snön kom. Vad roligt att se den. Någon som är taggad på att få frukost, lite sen frukost. Jag glömde ge honom frukost i morse. Vi, Kalle gjorde gryta på vårt egna kött igår. Och sen brukar vi låta Mellon få det som vi putsar. Det som vi har putsat bort köttet. Det brukar Mellon få. Så idag fick han lite extra eftersom att han har fått vänta lite. Titt! Varsågod! Duktig kille. Det där var inte fel va? Nej. Så himla nöjd. Men han är så himla duktig. Att man liksom, han lyssnar på att han liksom väntar tills vi har sagt varsågoda. Superduktig på det. Klockan är redan 12. Jag ska köra ett snabbt hemmapass faktiskt. Jag känner att jag behöver röra på mig lite. Jag tänkte jag skulle gå ut med Mellon, men det blåser så mycket ute. Vi får se om blåsen lugnar ner sig lite framöver. Så kanske jag gör det med. Men jag ska köra ett snabbt pass. Sen får vi se om jag åker till... Tranås sen eller inte, för jag kom på att jag ska dit ikväll. Så det känns kanske onödigt att åka dit två gånger. Tänker jag. Vi får se. Klara, färdiga, gå! Woo! Vilket hopp! Va? Går det bra? Du får filma när jag är här. Ja, jag filmar dig nu. Det är nu, du är nu. Jag filmar dig nu. Hej! Mamma! Ja. Oj! Så jag har precis kommit hem. Klockan är 9:30. Det är liksom dags att sova. Jag har varit hos Elina ikväll. Och ätit och bara pratat och haft det jättetrevligt. Och sen var liksom inte klockan så mycket när jag var på väg hem. Så jag tänkte, gud vad skönt. Kan jag liksom ta hand om lite grejer, städa lite kanske, sitta lite i soffan. Jag körde på ett rådjur. Jag körde på ett rådjur på vägen hem. Första gången för allt, antar jag. Det här var precis när man hade kommit ut ur Tranås. Man var nästan fortfarande typ i Tranås. Det hade precis börjat komma upp i typ 70-hastigheten. Och jag körde fortfarande typ i 50. Alltså... Det där rådjuret var så jävla snabbt. Han var så jävla snabb över vägen. Och jag hann liksom inte reagera. Allting har gått bra. Jag mår bra. Jag tror att rådjuret gick bra för rådjuret med, tror jag. Jag touchade liksom bara rådjuret. Och det stapplade lite och sen sprang ut i skogen igen. Men det är anmält. Och jag fick precis samtal från jägaren. Som undrade vart det var. Och jag satte upp, eller undrade vart det var. Men så här frågade lite frågor och sådär.
Och så hade jag lite plast i bilen. Typ, ingen plastpåse, men jag hade typ... Ni vet hur man ska sortera om man har så här plast som typ har varit kläder i. Liksom. Jag hade... Nej, men det är då. Jag hade en sån i bilen, så jag knöt fast den runt ett träd som var bred, bara så att de liksom ska se vart det är någonstans. Men alltså, det var så läskigt. Och det var en tjej bakom mig som såg liksom det här hända, och hon stannade med bilen efter mig och bara liksom sprang fram och kollade så att allting var okej. Hon var så himla gullig. Hon bara, ska jag stanna medan du ringer och anmäler, liksom, är du okej? Och jag bara, nej, men det går bra. Mellon. Som sagt, så gick det väldigt bra. Jag tror att det gick rätt bra med rådjuret med, men man vet ju aldrig liksom. Hej gubbing. Men det var jättegulligt. Och sen kom det en lastbil från andra hållet som stannade också, och då stod jag bara med varningsblinkers. Så hon ville bara kolla liksom, ah, är du okej? Okay? Typ så här, vad, har det hänt något typ? Och jag bara, jag körde på rådjur. Hon bara, men du är med, jag körde på rådjur här förra veckan typ så här. Och hon var så gullig, stannade, hon typ höll upp trafiken liksom, tre bilar bakom henne som ville komma förbi. Men det var ju snällt bara liksom att stanna och kolla så att man är okej, okay. Det är ju jättesnällt. Det är typ vid sådana där situationer man märker liksom hur snälla människor det finns ändå. Allting har varit bra i alla fall. Det finns inte ens gråma på bilen. Det är bara jag som blev lite chockad när det hände. Hej du. Men ja, det var en väldigt intressant slut på den här kvällen. Så som sagt, jag hade ju tänkt liksom att jag skulle filma lite mer Mellon. Nya grejer med tvätten kanske, så här roliga grejer att se på. Men klockan är så mycket nu. Så. Hallå. Så jag känner typ att jag bara ska gå och lägga mig. Så, och jag vet att det är så många av er som vill se mer av djuren, och jag lovar att jag ska försöka få med det mer. Men jag lovar att jag ska försöka få med mer av det. Jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen ändå. Nu ska jag och den här stollen här gå och sova. Så vi ska avsluta den här vloggen. Mellon. Men hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat. Det gör mig så himla glad. Vi syns helt enkelt i nästa video. Puss och kram. Godnatt. Ta hand om er. Hejdå.